Stina Wolters tunga sorg på pappa Svens födelsedag, gripande hälsningen upp till himlen, stolta. Han hade en stämma likt ingen annan och en utstrålning som berörde genom tv-rutan och vita duken. För över 2 år sedan somnade Sven Wolter in, 86 år gammal. Han hade en stämma likt ingen annan och en utstrålning som berörde genom tv-rutan och vita duken. För över 2 år sedan somnade Sven Wolter in, 86 år gammal. Han blev en av våra mest folkkära och uppskattade skådespelare och syntes i några av våra mest älskade filmer och tv-serier. Nu när stjärnan skulle ha fyllt år uppmärksammar hans älskade dotter Stina den stora dagen med att dela med sig av privata bilder på sin pappa. Bara jag kvar av oss fyra, skriver hon i ett inlägg på sin Instagram. Sven Wolter var stjärnan som medverkade i klassiker som Raskens, Mannen från Mallorca och Hemsöborna bara för att nämna några. Under sin långa karriär blev han en mycket älskad och folkkär skådespelare som fick en speciell plats i svenska folkets hjärtan. Men 10 november 2020 skakades landet av tragiskt besked. Han hade en stämma likt ingen annan och en utstrålning som berörde genom tv-rutan och vita duken. För över 2 år sedan somnade Sven Wolter in, 86 år gammal. Familjens sorg efter Sven Wolters död. Under sin långa karriär blev han en mycket älskad och folkkär skådespelare som fick en speciell plats i svenska folkets hjärtan. Men 10 november 2020 skakades landet av tragiskt besked. Familjen bekräftade då i ett känslosamt inlägg på Instagram att deras älskade pappa somnat in i sviterna av corona.